Men Bibeln när jag var lite, och sen när de hade såna här Philadelphia-möten, det vet de. Då gick jag dit och skulle bli frälst där, så min bror kan komma hem och komma och släppa hem mig. Det skulle vara så kul att träffa honom, han var liksom en genomsnittlig. Och då han var ju genomsnittlig, han var ju 17 år. Och nu har han fått en dotter som är 7. Och han ville ju så gärna att hon skulle få vara i Sverige så länge att hon kunde lära sig svenska då. De får sina rötter här också. Det var jag på nuvarande i hela föreningen, tror jag. Nej, någon. Nej, kanske inte. Förra året var det nästan kylslagande. Det är inte så.